Arbetsmarknaden förändras hela tiden och för att kunna hitta ett jobb under 2024 och 2025 krävs det att vi anpassar oss till de nya kraven. Oavsett om du är infödd svensk eller ny i landet finns det viktiga egenskaper som arbetsgivare söker efter idag. I den här filmen får du reda på vilka dessa är. Titta på hela filmen eftersom det i slutet kommer konkreta tips på hur du bäst anpassar dig till den svenska arbetsmarknaden. Tips både till infödda svenskar men även till alla som är nya i Sverige. Men innan vi tittar på vad arbetsgivare söker efter tittar vi på vilka branscher och yrken som det förväntas bli stor efterfrågan på arbetskraft under 2024 och 2025. Vissa av dessa yrken kräver längre utbildning medan andra erbjuder snabbare vägar till anställning. Sjukvården fortsätter att vara en av de branscher med störst behov av arbetskraft. Med en åldrande befolkning och ökande vårdbehov kommer efterfrågan på yrken som sjuksköterskor, läkare och specialistsjuksköterskor att öka kraftigt. För den som söker en kortare utbildning finns det även stor efterfrågan på undersköterskor och vårdbiträden där utbildningen kan vara så kort som ett år. Den teknologiska utvecklingen driver en fortsatt stark efterfrågan inom IT-sektorn. Yrken som systemutvecklare, IT-säkerhetsspecialister och dataanalytiker är heta på marknaden och kräver ofta längre utbildning eller specifik certifiering. För de som söker snabbare vägar in i branschen kan roller som IT-supportspecialist eller junior webbutvecklare vara attraktiva, där utbildningstiden kan vara betydligt kortare. Byggsektorn står inför en växande efterfrågan, särskilt på grund av ökade investeringar i infrastruktur och bostadsbyggande. Här finns ett stort behov av yrken som byggnadsingenjörer, projektledare och arkitekter, vilka kräver längre utbildning. Samtidigt finns det en stor efterfrågan på hantverkare, som elektriker, snickare och rörmokare, där utbildningen ofta kan vara mellan 1 och 3 år. Med en växande befolkning och stora pensionsavgångar kommer utbildningssektorn att behöva många nya lärare, särskilt inom grundskolan och gymnasiet. Detta är yrken som kräver en längre utbildning på universitet. Men det finns också en efterfrågan på elevassistenter och fritidspedagoger, där utbildningen är kortare och kan leda till snabba anställningar. Äldreomsorgen står inför en ökad efterfrågan på grund av den åldrande befolkningen. Yrken som geriatriksjuksköterskor och arbetsledare inom äldreboenden kräver längre utbildning, medan det finns snabbare vägar in i yrken som vårdbiträden och personliga assistenter. Logistik och transport. E-handeln växer snabbt och vi handlar allt mer på internet, vilket skapar en hög efterfrågan på logistik- och transportpersonal. Yrken som logistikkoordinator, lagerchef och transportplanerare kräver mer omfattande utbildning eller erfarenhet. För de som söker kortare utbildningsvägar finns det många jobb som lastbilschaufför eller lagerarbetare. Kapitel 2. Viktiga egenskaper. Låt oss nu titta på vilka egenskaper som arbetsmarknaden vill ha. Kanske har du någon eller några av dessa. Flexibilitet och anpassningsförmåga. Att kunna anpassa sig till nya situationer och förändringar är en av de mest efterfrågade egenskaperna. Exempelvis inom sjukvården har pandemin visat hur viktigt det är att snabbt kunna skifta fokus och anpassa arbetssätt. I tekniksektorn kan det innebära att lära sig nya programmeringsspråk eller verktyg snabbt, eftersom teknologin utvecklas i väldigt fort. Teknisk kompetens. Med den snabba teknologiska utvecklingen är det viktigt att ha teknisk kompetens. Det kan innebära allt från att kunna använda specifika programvaror som Adobe Creative Suite i marknadsföring och design till att förstå grunderna i dataanalys, i affärsutveckling och finans. AI är också bra att kunna använda. I IT-branschen är kompetens inom molntjänster som AWS eller Google Cloud-plattformar särskilt eftertraktad. Dessutom kräver nästan alla jobb idag en datorvana och förmåga att minst kunna mejla och använda Word.
Kommunikationsförmåga, att kunna kommunicera effektivt, både skriftligt och muntligt, är avgörande i nästan alla branscher. I kundservice är förmågan att tydligt och vänligt kommunicera med kunder avgörande för företagets rykte. I projektledning måste du kunna förklara komplexa idéer på ett enkelt sätt för att få med hela teamet på samma sida. Problemlösning, att kunna identifiera problem och hitta lösningar, är en annan viktig egenskap. Inom ingenjörsyrken är det ofta nödvändigt att snabbt kunna lösa tekniska problem för att hålla projekt på rätt spår. Inom affärsvärlden kan det handla om att snabbt anpassa en strategi när marknaden förändras. Att kunna arbeta bra i team är avgörande i dagens arbetsmiljö. Inom vården måste olika professioner samarbeta för att ge bästa möjliga vård till patienterna. Inom utbildning måste lärare samarbeta med kollegor, föräldrar och administration för att skapa en optimal lärmiljö. Olika branscher söker olika kombinationer av dessa egenskaper. Låt oss utforska några exempel. Inom teknik och IT söker arbetsgivare efter individer med stark teknisk kompetens och problemlösningsförmåga. Exempelvis, om du är en mjukvaruutvecklare, är kunskap i programmeringsspråk som Python och JavaScript samt erfarenhet av att arbeta med agila metoder högt värderade. Dessutom uppskattas förmågan att snabbt anpassa sig till nya teknologier som AI och maskininlärning, vilket är avgörande för att ligga i framkant. Inom hälsosektorn är flexibilitet och samarbetsförmåga avgörande. Läkare och sjuksköterskor måste kunna anpassa sig till olika patientbehov och snabbt reagera på förändringar i vårdplaner. Exempelvis under pandemin var det viktigt för vårdpersonal att kunna växla mellan olika roller och arbetsuppgifter för att hantera den ökade belastningen på sjukvårdssystemet. I marknadsföring och media är kreativitet och kommunikationsförmåga centrala egenskaper. Till exempel, en digital marknadsförare måste inte bara vara duktig på att skapa engagerande innehåll, utan också förstå hur man använder data för att optimera kampanjer på plattformar som Google Ads och sociala medier. Här är också förmågan att snabbt anpassa strategier i en föränderlig digital miljö avgörande. Inom byggsektorn är problemlösning och samarbetsförmåga mycket viktiga. Arbetsledare måste kunna hantera oväntade utmaningar som väderförhållanden eller materialbrist och samtidigt leda sitt team effektivt. Dessutom är det viktigt att ha en grundläggande teknisk förståelse, som att kunna läsa ritningar och använda byggteknik för att säkerställa projektens framgång. Yrken som snickare, elektriker och rörmokare är också mycket eftertraktade och erbjuder stabila karriärmöjligheter med relativt kort utbildning. Kapitel 4. Hur du bäst förbereder dig. Oavsett om du är född och uppvuxen i Sverige eller om du är ny i landet, finns det strategier du kan använda för att rusta dig för arbetsmarknaden. För infödda svenskar handlar det om att fortsätta utveckla sina färdigheter och hålla sig uppdaterad med branschtrender. Till exempel inom IT-branschen kan du ta onlinekurser för att lära dig nya programmeringsspråk eller certifiera dig inom specifika teknologier som molntjänster eller cybersäkerhet. För dem inom mer traditionella yrken som ekonomi eller administration kan det vara värdefullt att utveckla dina digitala färdigheter såsom Excel och projektledningsverktyg som Trello eller Asana. Att nätverka är också en viktig del av att förbereda sig för arbetsmarknaden. Delta i branschspecifika event, workshops eller seminarier för att träffa likasinnade och potentiella arbetsgivare. Att bygga upp ett starkt professionellt nätverk kan öppna dörrar till nya möjligheter. För de som är nya i Sverige är det viktigt att förstå den svenska arbetsmarknadens unika krav. Att lära sig svenska språket är avgörande eftersom kommunikationsförmåga på svenska ofta är en grundläggande förutsättning för många jobb. Det finns flera SFI-program, svenska för invandrare,
och arbetsmarknadsutbildningar som kan hjälpa dig att förbättra dina språkkunskaper och lära dig om svensk arbetskultur. Att bygga upp ett nätverk är också viktigt. Gå med i yrkesföreningar eller använd sociala plattformar som LinkedIn för att komma i kontakt med yrkesverksamma i din bransch. Dessutom kan det vara bra att delta i mentorprogram eller praktikplatser för att få relevant arbetslivserfarenhet i Sverige. Datorvana är en annan mycket viktig kompetens. Att kunna skriva mejl, skriva i Word och söka information på nätet är en bra bas. Det är också värt att undersöka om din utländska utbildning och erfarenhet behöver valideras eller kompletteras för att vara gångbar på den svenska arbetsmarknaden. Arbetsförmedlingen och andra myndigheter erbjuder stöd för att hjälpa dig att navigera i denna process. Glöm inte att många kommuner erbjuder kombinationsutbildningar där du läser till ett yrke samtidigt som du studerar svenska. Det är oftast den snabbaste vägen till arbete. Kapitel 5. Slutsats. Genom att utveckla dessa viktiga egenskaper och anpassa oss till arbetsmarknadens krav kan vi alla förbättra våra chanser att lyckas, oavsett bakgrund eller bransch. Att ständigt vara villig att lära sig och anpassa sig är nyckeln till framgång, oavsett om du är infödd svensk eller invandrare.